Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle. Och här idag har jag med mig Daniel Berntsson. Daniel driver anonymiseringstjänsten mullvad.net som är bra för alla som inte vill få sin internetkommunikation avlyssnad av staten. Daniel har även som liberal ett litet annorlunda perspektiv på djurrättsfrågan. Och det är vad vi ska diskutera idag. Mm. Hej. Välkommen till Ankdammen. Tack så mycket. Ja. Vad är det för speciella åsikter du har nu med djuret? Att de djur ska ha rättigheter. Åtminstone, alltså inte för att de är djur, utan att alla individer som har ett som har nytta av rättigheter också ska ha rättigheter. Ha nytta av rättigheter? Kan jag ha nytta av rättigheten att så att säga ta pengar från folk? Det är ju bra för min del. Men vad är det du menar med att alltså, man kan ju ha nytta av rättigheter på många sätt? Ja, men alltså att man inte får göra onda saker mot andra är ju för deras egen skull. Att inte säg du får ta pengar av mig eller att jag får slå dig i ansiktet eller någonting sånt. Det beror ju på att det skulle vara dåligt för dig om jag gjorde mot dig och det skulle vara dåligt för mig om jag gjorde mot dig. Och därför så bör vi ha en rätt att inte bli utsatt för sådana saker av andra. Mm. Man kan ju ha olika grunder för sin moral givetvis, men nästan vilken man än har som är någorlunda individcentrerad så är det ju ändå det handlar om, att man får inte göra saker mot andra som är dåligt för dem. Alltså man får inte skada andra helt enkelt. Det är ju inte den klassiska liberala, så att säga, rättfärdigandet av varför man ska respektera andras rättigheter. Där är det ju inte främst att, så att säga, man skadar någon. Eller, ja, alltså, det kanske ska ta lite annorlunda. Alltså, att man skadar någon, det kommer som en följd eller en del av att man kränker någons autonomi. Att man har en privat sfär som man har rätt att agera inom, och att inom den här området så är man sin egen herre, man får göra vad man vill. Och att rättigheter följer av att man är en sådan varelse som kan ta ansvar, kan planera, har ett visst förnuft. Och att det är det här, just att vi är förnuftsvarelse som gör att vi har rättigheter. Mm. Och det är ju det här, det är ju det, så att säga, det är det perspektivet som gör att man inte vill ge rättigheter till djur. Just det, för att, förutom då kanske vissa ska säga, schimpanser. Ja, som har så här, tillräckligt mycket av det här, vad nu ja. Än ska ha. Ja. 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 Men får inte detta konsekvensen att till exempel då barn inte heller har rättigheter? Det är ju en det är ju ett argument som brukar tas upp faktiskt, ja. Och det är sant alltså på ett sätt att ja, barn har så att säga ett sämre förnuft än en gris eller en ko. Ett argument som har förts fram av en libertariansk filosof är att det inte är så att säga själva, så att säga, att det är inte det här att vi har, att man alltid har det här förnuftet. Och att som när man sover, ja, till exempel. Så att, utan det är att man har potentialen till att vara en förnuftig varelse. Och att så länge som du har potentialen, som när du ligger och sover, så säger som att ja, nu vet jag här faktiskt att den här personen är inte förnuftig längre, han är i en koma, tänker inte alls, nu kan jag döda honom. Utan så är det inte, utan du har potentialen, man väcker dig, så kommer du att kunna prata rationellt. Så därför så måste vi respektera dig. Men så är det inte med grisar. Enligt det här perspektivet som han lägger fram. Yeah, och då kan man ju lägga det. Man kan ju börja med att fråga sig på vilket sätt är förnuftet relevant för
hur mycket man får skada någon annan mot deras vilja och intresse. Och om man ser, som skulle till exempel Einstein eller Feynman kunna gå och slå ner folk på stan bara för att de var smartare än alla andra. Nu var ju inte Einstein faktiskt smartare än alla. Tänk om han var det. Okej, om han var det. Jag vill bara ta upp här i sammanhanget att han faktiskt stödde socialismen. Han kan ha varit intelligent ändå. Det är, ja. Han kom till exempel på en väldigt bra fysikalisk teori, vilket kräver en del tankeverksamhet. Ja, ja, och jo, ja, skulle de det? Som den liberala rättighetsteorin, eller den klassiska, en dominant rättighetstradition i alla fall, så är det för att har man väl förnuft så får man ett knippe. Det är ett visst tröskel, en viss tröskel man ska över där. Så får man, så att vanliga individer, Einstein eller en jättegigantisk supersmart dator som skulle kunna som, eller utomjordingar i flygande tefat, eller ja, vårt intelligens är som en myras jämförelse. Ja, då skulle inte de ha någon större rätt att kränka oss än vad vi har mot oss själva. Mot någon annan. Alla som är ovanför den magiska gränsen. Ja, just det. Ja, okay. Och den magiska gränsen är för hög för djuren. Ja, det var väl Aristoteles som hade liknande resonemang, att kvinnor och slavar var så pass så här, intellektuellt efter att de heller inte skulle ha rättigheter. Och även djur då, kvinnor, slavar och djur. Det var hans grej. Det innebär ju faktiskt inte att bara för att någon har så att säga haft en felaktig uppfattning om hur rationella vissa personer är som vi nu ser är mer rationella än vad man tror då. Fast det kan ju faktiskt vara så att med tanke på de förutsättningar så här, utbildning och så vidare, att säg en genomsnittlig slav i Grekland på antiken faktiskt var betydligt hade betydligt mindre intellektuell kapacitet än Aristoteles. Sen hade de kanske kunnat, bara de hade fått gå i skolan. Ja. Men det fick de inte. Säkerligen var Aristoteles mer kunnig än vad de var. Men de hade nog de basala, så att säga, färdigheterna som alla människor har. Möjlighet att planera, möjlighet att föreställa sig in i andras tankevärld, hålla löften och sådana saker. Sen tror jag att han hade väl också uppfattningen att, att det fanns ingen tröskel, utan de som var mest förnuftiga, det vill säga filosofer, märkligt nog, skulle härska som kungar över alla andra. Var det verkligen han? Han ska övriga det. Men om det nu verkligen är så, så är det, vad är det då som gör att barn eller för en del förståndshandikappade människor, det är ett bättre exempel. De ska alltså inte ha några rättigheter. Enligt den synen som bygger på att man har rättigheter för att man är förnuftig, så borde ju inte de som är grovt mentalt handikappade inte ha rättigheter. Och där så finns det ju många, så att säga, libertarianska filosofer som inte riktigt vill erkänna det. Det kan jag förstå. Och då säger de att man har rättigheter för att man är en människa. Ja, och det här låter väl ändå lite grann som att man har rättigheter för att man tillhör den vita rasen. Det påminner om det argumentet, men det är inte bredare riktigt, så det är inte allt för illa. Eller för att man är grek och inte barbar. Och det är bara en godtycklig gruppindelning. Det har ju ingenting med någon sorts verklighet att göra. Alltså individernas egenskaper, man bara bortser från det och säger att ja, men de här tillhör en viss här biologisk kategori och därför ska de behandlas
moralisk, medan andra tillhör en annan biologisk kategori. Och därför behöver man inte ta någon moralisk hänsyn till dem. Ett argument som har förts fram för den här lite godtyckliga indelningen, den är ju att den bygger på så här okunskap, att så att säga, det är svårt att veta ifall det är så att en viss, ett visst djur så att säga, eller nej, så här, om vi ser en människa, i nästan alla fall så är det en bra utgångspunkt att utgå från att den här personen har förmåga till rationellt tänkande. Ja visst, fast i många andra fall är det ju såklart att så inte är fallet. Men, säger de här, att just eftersom människan är ett så bra mått och att människan, vi har ju väldigt lätt för oss att göra misstag, då är det bra att utgå från att alla människor har den här, har rättigheten. Det är det enda argumentet som jag själv har hört som försöker försvara den här, så att säga, lite godtyckliga uppdelningen med någorlunda rationellt argument, inte speciellt. Ja, alltså det här med att det är lätt att göra fel, det är det ju. Om man, särskilt när man har ett egen intresse i att fortsätta göra fel. Skulle man ha en egen intresse av att, så att säga, vara elak mot djur? Ja, om man tar, om vi kan börja med, återigen, Aristoteles, som, alltså, om han hade bestämt sig att nej, men det här med slaveri, är det så lyckat egentligen? Det kanske är fel. Och så skulle han sen ta konsekvenser av det och leva efter det. Jag menar, han skulle, alltså hela samhället byggde ju på slaveri. Han skulle behövt odla sin egen mat. Han skulle inte kunna så här, leva ett normalt liv. Han skulle inte kunna skriva den nikomeanska etiken. För han hade varit upptagen med att harva jorden. Ja, mycket möjligt. Och riktigt så illa är det ju inte nu, men det är fortfarande så att ska man ta det på allvar att man inte får göra hur grymma saker mot som helst mot någon för att man kan, eller de tillhör fel grupp eller något, så får man ju se till att äta vegetariskt och så, och det är ju en, man har ju ett, det är väldigt lätt att leta efter anledningar till att slippa göra det. Precis som det var lätt i slavsamhällen att komma med de, som vi tycker nu, mest galna ursäkter för att det var okej med slaveri. Så att i framtiden så kommer folk inte respektera sådana eller andra sorts argument som att det faktiskt är gott att äta djur. Att det ens skulle vara ett tillräckligt bra argument för att få fortsätta döda djur. Det får vi innerligt hoppas. Min gissning är ju att när, och om, men troligen när odlat kött slår igenom stort, så kommer det bli mycket, mycket lättare att ta till sig djurrätts. Då kommer man ha ett ekonomiskt intresse, eller man kommer inte ha något intresse alls. Nej, det blir helt enkelt föråldrat med djurindustri. Och precis som när ångmaskinen kom, så var det mycket lättare att vara mot slaveri. Och får jag gissa, så är det ingen slump att när ångmaskinen kom, så var det lättare att vara motslaveri. Precis. Att när det fanns, alltså, vad är slavarbetskraft bra för? För så här enkla fysiska arbetsuppgifter. Och när det finns maskiner som kan utföra enkla fysiska arbetsuppgifter, så blir det mycket mindre ekonomiskt meningsfullt med ett slaveri. Nu vet jag inte, men min gissning är att en stor del av anledningen till att slaveri gick ut för var den tekniska utvecklingen. Förutom, alltså, det stämmer inte riktigt i amerikanska södern, för där så blev slaveri mer populärt av den här cotton gin-uppfinningen. För att det fanns en maskin som kunde hantera bomull, och så behövde man plocka bomull, och det fanns ingen maskin som kunde plocka bomull. Var det så? Någonting sånt. Ja. Men någonting med stil med att, jag tror att Econ Talk har haft en intervju om det, där, alltså, att det blev mer ekonomiskt att ha slavar och de blev mer lönsamma. Ja, visst. Men alltså, om det hade här, kostat pengar att hålla sig med slavar, så hade ju det gått mycket fortare att inse det moraliskt felaktiga i det, istället för att man tjänade pengar på att hålla sig med slavar.